Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halva. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kanske en bulle. Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten. Skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle?
Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det. Kan jag få en bulle? Vill du ha en bulle? Tänk att det här vore lön. Då får du bara en halv bulle. Vet du varför? Därför att staten tar andra halvan. Staten skatt kallas det. Skatt kallas det.